Vad ska du? Jag sitter i biblioteket, vad ska du? Ska du köpa lite glass? Vad finns det i lådan? Nej, kolla inte in i lådan, okej? Okay? Kolla inte i den. Varför? Bara kolla inte i den, okej? Okay? Håll bara koll på den så ska jag gå på toa, okej? Okay? Okay. Kolla inte i den. Håll okay. Koll på den. Oh shit. Vad håller ni på med? Va? Nej, vi håller inte på med något. Ingenting. Det är absolut ingenting. Ni vet att ni kan hamna i mycket trubbel på grund av det där. Det kan betyda fängelse i många år också. Va, men vad ska vi göra? Ge mig lådan så kan jag fixa allting. Är du helt säker? Helt säker. Bara ni ger mig lådan så kommer allt lösa sig helt perfekt. Jag är inte säker på det här. Ge henne bara lådan. Jag vill ta mig i fängelse. Men hon kanske lurar oss. Bara ge henne den. Okej, okay, varsågod. Antar jag. Vi kommer gå jättebra. Du är inte så säker på det här. Jag är inte så säker på. Jag litar inte på henne. Jag vill ta mig i fängelse. Men vad ska vi göra? Bara det du gjorde. Du lämnar. Jag hade 3 miljoner just. Och borta bara sådär. Och du hamnade i fängelse? Nej. Då så. Jag antar inte det. Okej då. Hej. Hej. Vad kan ni hjälpa mig? Vi letar efter en bibliotekarie. Hon heter Karin, tror jag. Karin jobbar inte här längre. Vad menar du? Hon jobbar inte här längre. Hon var ju här igår. Ja, hon har flyttat till Spanien. Slutat att jobba. Va? Är du helt säker? Jag är helt 100% säker. Ja. Det är väl konstigt. Vad vill du? Är det något? Nej, det är inget särskilt. Okej. Okay. Vi hade bara en fråga. Om ni behöver hjälp, ni får gärna komma. Okej. Okay. Ja, vi återkommer då. Ja. Tack så mycket.